Hej och välkommen till Hotspot. Lördag den 7 oktober vällde en våg av Hamas-terrorister över gränsövergången mellan Gaza och Israel inom israeliska områdena för att kidnappa, våldta och mörda så många judar som möjligt. De barbariska handlingarna som kablas ut via sociala medier fick en hel värld att chockeras av de illdåd vi inte sett sedan ISIS dagar i Syrien. Attacken var välplanerad och välkoordinerad. Men frågan är om Hamas gjorde detta på eget bevåg eller om det var sanktionerat och initierat av Iran. Idag ska vi tala om Irans roll med i spelet och vi tror att Israel kommer göra det här näst och varför vi ser palestinier på våra egna gator i Sverige fira detta illdåd. Dagens gäster för ett samtal om ämnet är Nima Rostami och Magnus Norell. Välkommen att ta del av vårt samtal. Hej och välkommen till Hotspot. Nima Rostami och Magnus Norell. Tack så mycket. Ni har varit här en del under hösten. Och vi har talat om terrorhot, vi har talat om Iran. Irans gisslans diplomati bland annat. Och just nu händer ju grejer här. Vi hade ju förra lördagen så var det Hamas som attackerade Israel. Och jag tänkte att vi ska tala om den här attacken och om Irans inblandning i det här och vad ni tror kommer hända framöver. Vi spelar in det här på onsdagen så det kommer kanske hinna rinna en del vatten under bron fram tills lördag vi sänder det här. Så det får ha medvetande förstås att det kan hända mycket fram tills lördag när vi gör analysen idag. Men det första jag vill fråga, den brutalitet som vi såg de här Hamas-terroristerna utöva genom att slakta civila, döda småbarn, hugga huvudet av spädbarn till och med, kidnappa äldre människor. Vad är deras drivkraft att agera så brutalt, inhumant, nästan som man kan säga värre än IS till och med? Mm. Den jämförelsen har gjorts också med IS. Och det ligger ju i sakens natur här att Hamas utkämpar ett evigt krig med Israel. Det har man gjort hela tiden. För de är det här en religiös kamp, sanktionerad av Gud. Och den kan inte, det finns inget utrymme för kompromisser här egentligen. Det finns utrymme för lokala eller tillfälliga vapenvila, men inte för någon lösning som inte innebär att Israel överlever. Det måste krossas. Och i detta, för Israel som själva Israel är en styggelse, för att använda religiösa termer för Hamas. Det är liksom fel i den religiösa planen att det överhuvudtaget finns ett Israel, ett judiskt land där. Och i den kampen så ingår ju då också att man måste krossa hela motståndet. Och ett sätt att göra det är att pressa Israel. Och hur gör man då det? Jag ska inte säga enklast, men hur gör man det på ett effektivt sätt? Jo, genom att visa att de är svaga och veka. Du avhumaniserar dem. Och ett sätt att göra det är naturligtvis att ge sig på då det vi skulle kalla icke-kombatanter, civila medvetet. För de allra flesta av de här, ja, det är 1200 som förlustsiffrorna upp i nu då, men det kan ju öka naturligtvis, det kommer säkert att göra också. Och majoriteten av dem är civila, därför att det var civila man riktade in sig på. Man gav sig på militärförläggningarna också, men framförallt så gav man sig på israeliska byar och städer och kibbutzer och den här musikfestivalen. För att syftet är att ta ihjäl och att göra det brutalt för att skrämmas och visa att det här är en motståndare som är lätt att hantera och som inte ska komma undan. Så det är både psykologiskt, så att säga, eller det är väldigt mycket ett psykologiskt sätt att bedriva det här kriget på. Och det visar också oförsonligheten. Och lyssnar man på de uttalanden som kom i samband med att operationen startade då, från till exempel den militärledaren Mohammed Daif och Yassin Bar och en del andra. Det här har funnits med under hela tiden, men det här är ingenting som man har uppfunnit nu så att säga, utan det har ju funnits med i den islamistiska retoriken under lång, lång, lång tid. Jag menar, jag har forskat om det här i nästan 30 år och följt på olika sätt, så att det är inga nyheter så. Och att omfattningen blev så stor nu, det beror ju på att de här initiala framgångarna var så stora så att man kunde komma åt de här människorna på det här sättet. Men det skulle jag säga är en avgörande förklaring till det här brutala våldet. Det ska skrämmas och det ska vara psykologiskt, liksom Israel ska knäckas på det här viset. Det kommer naturligtvis inte fungera, det har aldrig fungerat, men myten och lögnen är den.
Och den är väldigt kraftfull och har funnits med hela tiden från Hamas och andra islamister också. Det är, Hamas är ju inte ensam om det här, men de tillhör ju de grupper som det här är främst, alltså som vill framhålla sig som den främste spjutspetsen här i kampen mot Israel. Mm. Mm. Vi ska alltså komma in i Nima en sekund bara. Men hur är man kapabel att hugga huvudet av ett spädbarn och få... Även antagligen finns ett stöd också för det här på Gazaremsan då, kanske, jag vet inte. Nej, det finns en gräns även där palestinierna är lite för långt. Eller? Det tror jag absolut att det gör. Det tror jag absolut att det gör. Jag vet inte, jag har inte sett de här klippen själva, så jag vet inte, jag hoppas verifiera att det här är just den biten. Men det finns ju andra tillräckligt hemska saker. Jag tror inte att det finns naturligtvis en gräns där, även där. Det finns stora gränser även där. Hamas är en diktatur. Det är ingen demokrati. Man skjuter sina politiska motståndare. Det finns ett stort motstånd mot Hamas på Gazaremsan. Det får man ju inte. Men det finns inga, idag finns det ju inga. Jag har i alla fall inte sett några. Och det går inte att göra några seriösa opinionsundersökningar heller riktigt. Och i en situation som den som Gazaremsans invånare befinner sig, blir det omöjligt att göra någon form av opinionsundersökning även om de skulle släppas in. Så det går ju inte att säga det. Men det är klart att det finns även moraliska spärrar där. Men poängen är att för Hamas ledning och för de som deltar i det här så är det här en del av ett mycket, mycket större skede, en mycket, mycket större kamp. Mm. Där en väldigt viktig del är att just avhumanisera och att krossa din motståndare. Och det här är ett effektivt sätt, så ser man det, att göra det här på. Och därav den här brutaliteten. Mm. Vad säger du, Nima? Vad är drivkraften hos de här Hamas-hängarna att kunna vara så betalda? Ja. Jag har hört argumentationerna, framförallt i Sverige och andra ställen, där man tycker att det var rätt åt dem. Mm. De har ju begått så mycket grymheter mot palestinska barn och så vidare. Men det är från deras perspektiv. Men det här påminner mig om två historiska händelser. Det här är inget främmande och nytt för mig. Det var muslimer för ha hela tiden nu under 1400 år genomfört det hela det där området de har tagit över, erövrat. De erövrade då Iran för 1400 år sedan, dödade samtliga män, tillfångatog kvinnor och barn och förslavade dem, plundrade där de tog över all kultur, identitet, språk. Och det är exakt samma sak sker här idag. Där män dödades på öppen och filmade dem och kablade dem ut dem. Och har tillfångatagit kvinnor och barn, huggit små bebisar, deras huvuden då. Det här är exakt samma mönster. Det är ingenting nytt. Det kan ju också jämföras det här med försoningslösa våldet och inställningen som utgår från islamisterna och terroristerna. Det är ju har en historisk förenad med en historisk princip. Alltså det är ju till och med konstitutionerad islam via Koranen, där Mohammed ville utrota judar, och judar när de kände sig besägrade på, då när de var bosatta i en klan då, i judisk klan i Medina, så de tillfångatogs, även om de gav upp, judarna gav upp motståndet och ville flytta därifrån, så gick inte Muhammad på det, utan alla män skulle dödas och dödades, och kvinnor förslavades och barn. En av profetens fruar är just av de här kvinnorna, just i den händelsen som när de togs som gisslan. Så det här är brutaliteten, är konstitutionaliserad i islam, antisemitismen finns ju där, och de skyr inga medel för att förverkliga sitt mål, och det är ju utplåna Israel, ta över Jerusalem och återuppbygga det islamiska kalifat helt enkelt. Mm. Vi såg ju något annat som var chockerande utöver den här brutaliteten som chockade världen, var ju att det gavs ut människor på gatorna och jublade och firade det här dådet. Inte bara då liksom som ett militärangrepp, utan man hade ju slaktat civila och tyckte att det var fantastiskt. Vad var era tankar kring det? Många av oss andra är ju chockade över det, även i Sverige, Helsingborg och Malmö skedde det här.
Ja, för, som sagt, jag är inte förvånad över det. I Sverige, om vi tänker i Sverige då, i åratal har våra regeringar, samtliga politiska partier, så gott som samtliga, har främjat den här typen av politiska strömningen i Sverige. Och det har ju sin grund både i terrorism, hatet mot väst och islamisering. Och det här har man medvetet främjat. Utan att lyssna på varningarna, varningstecken. Det gjorde Israel heller inte senast under veckan. De bortsåg då de här varningarna som vi kan komma in senare. Men det har ju samma sak har skett i Sverige också. Man har ju bortsett från varningarna att politiskt islam är ett hot. Och de som opererar då genom att utnyttja de generösa västländska grundläggande friheterna i form av yttrandefrihet och religionsfrihet. Det är en sak, men att de utnyttjar det i syfte att ta över, erövra och inifrån besegra det här hatet, det hotet de betraktar väst som västliga demokratin som ett hot. Det här är fortsättningen på den här politiken och det förvånar mig inte. Så att så här, det är ett resultat av åratal eftergiftspolitik, undfallenhet och så kallade mångkulturprojekt. Vad säger du då, Magnus? När 11 september skedde, då har jag ju hört att man firade även i moskéer i Göteborg och andra moskéer här i västvärlden, men inte öppet på gatorna. Men den här gången gick man ut och firade här i New York och det var i Sydney och det var i Sverige och i Paris och London och så vidare. Att man vågar öppet gå ut och fira inför hela världen. Vad tänker du om det? Nej, jag kanske inte heller förvånar, men det är en gammal konflikt. Alltså, och det har ju hänt. I tidigare tillfällen när det har varit stridigheter mellan Hamas och Israel, det har ju hänt några gånger sedan de tog makten 2007, så har ju samma sak inträffat, att det har varit demonstrationer, även öppna. Så det här är inte första gången det händer heller. Men som sagt, det är en gammal konflikt och det ligger väldigt mycket bakom den. Alltså det ligger väl åratal av det är flera saker i det här, va? Och vi har väl inte tid att reda ut allting, men dels är det att konflikten är gammal och att motsättningarna är väldigt svåra. Och då blir alla former av allt som händer tas direkt som intäkt på att man ska gå ut och så att säga, fira att man har vunnit en seger över den andra sidan. Så det är alltså det är jag inte så förvånad över. Men det finns ju absolut en poäng i att det här antisemitiska som dyker upp i de här sammanhangen, det är mer än bara att du så att säga, firar att din egna sidan har vunnit en militär seger, utan det är ett hat som går utöver det så att säga, och som är naturligtvis bottnar i antisemitism i väldigt hög utsträckning. Men det är inte heller så konstigt, därför att det har också funnits med hela tiden. Alltså det är inte heller någonting som är uppfunnit på nytt. Nima nämnde ja, saker som ska ha hänt, det vet vi faktiskt inte, men som ska ha hänt som står i Koranen och så vidare. Men den konflikten är också mycket gammalt datum. Jag menar, Mohammed började med att närma sig judarna därför att han menade att de låg närmast i den religiösa tradition som han själv menade att han tillhörde. Och de sa nej, vi har vårat. Och rätt många menar ju att det var ett avgörande skede så att säga, i det här brottet mellan islam och judendom då. Men det har jag inte någon uppfattning om egentligen, utan jag kan bara konstatera att motsättningen och konflikten är av så gammalt datum så att jag är inte förvånad när sånt händer, för det händer varenda gång det blir ett sånt här. Och det gäller inte bara Israel och Hamas, jag menar det gällde under efter 60-årskriget, Yom Kippur-kriget också, eller kriget i Libanon 2006. Så att du får samma reaktioner från folk som inte lever där utan som lever i andra länder. Så att det är inte förvånande att det sker. Jag är mer förvånad, ska jag säga, över att människor här är förvånade. För det här vet vi om.
om man inte har gömt sig bakom under en sten under väldigt lång tid, har vi sett det här tidigare. Och jag tror att de här uttrycken för chock eller förvåning från, ja, vad ska vi kalla det politiska etablissemanget här, har nog att göra med att man känner sig föranlåten att verka överraskad, fast man nog egentligen inte borde vara det, och att man inte, kanske egentligen inte är det heller. Men vi har inte velat se det här. Vi har inte velat se de här konflikterna. Ja, men har man firat en terrorhandling? Den här var, ja, det är en sak, vad man nu kan kategorisera som en militär konflikt. Ja, men det här var ju en ren terrorhandling. Ja. Man bara slaktade människor som inte hade vapen. Och man gjorde det hundratals, som över tusen. Och sen ge sig ut på gatorna i västvärlden och jubla. Det är ändå nästa dimension av det här. Ja, precis, och det tror jag illustrerar hur djupt det här antisemitiska hatet går. Mm. Och hur svårt man har att acceptera att det överhuvudtaget finns ett Israel. Mm. Och det är någonting som går långt utöver islamisterna i Hamas. Det är en mycket mer spridd, precis som Nima var inne på, det är en mycket mer spridd uppfattning. Och det är... Läxan här är ju att förstå att det är så, och sen får man ju diskutera vad man ska göra åt det. Men det viktigaste är att vi accepterar att fatta att så här illa är det. Men vi fattar. Men om man nu fattar det. Mm. Hur kan man då tro på en tvåstatslösning? Jag tror man tror på en tvåstatslösning. Man vill inte ha ett Israel där överhuvudtaget. Nej, men från väst. Att vi lägger oss i olika förhandlingar. Ja. Och erbjuder att en tvåstatslösning skulle ni kunna leva i fred. Ja. Och vi ger er biståndspengar så länge. Ja. Vad... Men alltså, om det här är ju egentligen ämne för ett annat program också. Men om man seriöst tror på en tvåstatslösning, så måste man till att börja med inse att det finns en massa människor som inte gör det. Absolut inte. Så, och det gäller inte bara Hamas, utan det gäller många andra också. Och utifrån det utgår från, vem är det egentligen vi ska stödja här? Det är den första tillnyktringen som måste till. Och där har ju naturligtvis Europa och EU och USA också för den delen missat grovt i decennier. Att inse att alla vill inte ha tvåstatslösningen alls. You know. Och där måste man börja och förstå att det finns en väldigt massa människor som inte är intresserade av en tvåstatslösning. Och det här illustrerar ju det naturligtvis. Och förhoppningsvis då så kanske det här blir en form av klargörande. Att vi kanske måste se över hur vi vem det egentligen är som ska ha det här biståndet och hur vi ska agera det. Alla pengar som går till Gaza idag och som har gått till Gaza under lång tid, de administreras av Hamas. Mm. Du kan inte säga att det här är humanitärt bistånd. Eller det kan du säga, men det administreras av Hamas. Mm. Så varje dollar som går till för att hjälpa människor med medicin och skolor, det befriar en annan dollar som man använder till att bygga sjukvård. Fungibilitet kallas det. Ja, så måste man förstå att det är. Och det är okej att säga, ja men vi tar det. För vi tycker att den här skolan måste byggas. Vi tar det för att den här kliniken är viktigare. Men man ska inte hyckla. Och så måste man också förstå att konsekvensen av att göra så blir det vi såg nu. Eller kan bli det vi såg nu, den här attacken. Att man när en fortsatt konflikt, ja, helt precis. Med pengar. Ja, exakt. Mm. Men säg då det. Vi tycker det är värt det. Därför att vi bygger en skola här. Eller vi bygger en klinik här. Eller vi räddar barns liv här. Mm. Fine. Men säg då det. Säg då det tydligt. Och så inse också att då kan konsekvensen bli det vi såg nu. Därför att Hamas har aldrig mörkat om vad deras mål är. Hamas har aldrig mörkat om att de är inte intresserade. Jag kan citera enormt många samtal med Hamas ledare som säger exakt det. Vi kommer aldrig acceptera Israel. Vi kommer aldrig gå med på någon fred. Men vi tar gärna emot biståndet. Och vi bygger gärna den här skolan och det här sjukhuset. Men de här argumenten har ju funnits just den här veckan. Från Carl Bildt, från olika socialdemokrater. Ja, det är ju fortsatt. Vi ska dra in biståndet. Man blir pinsamt berörd. Mm. Och jag kan inte förklara det, för jag kan inte sätta mig in i huvudet hos hur de tänker. Men vad jag säger är att det är ju en förnekelse här om realiteter. Och för att komma ur det så måste man också erkänna att verkligheten ser ut så här. Den är verkligen så här jobbig. Och då kan man, som sagt, återigen, du kan säga att det är okej. Vi gör det här därför att vi tycker att den där kliniken ska byggas ändå. Och fatta att Hamas tar en del av det här biståndet. It's a fair point to have. Men då måste man också klart och tydligt inse att då kan konsekvensen bli det här andra också. Och det är där vi har tappat. Det är där vi har missat.
Och sen finns det ingen beredskap för hur ska vi få en tvåstatslösning om vi inte kan hantera de som är emot det. Och den diskussionen har vi egentligen aldrig haft heller. Dima, du får komma in här. Alltså jag reagerar också på samma sätt som du var inne på. Att, hur kan man jubla över en terroristattack? Det här handlar inte om småskalig militär sammandrabbning. Utan det var ju ren och rama slakt av oskyldiga människor. Och sen har vi då krafter där går ut och firar det här. Och det är liksom, de behöver nödvändigtvis inte vara anhängare av Hamas, men de gillar själva hämnden. Det är det som ligger långt bak i huvudet liksom historiskt. Då. Sen är det så att i väst har just de här krafterna promotats i rätt länge. Nu har de med västländska resurser alltså, och har växt sig starkt både när det gäller antalet de här individer och mobilisering och organisering med skattemedel. Och de är helt plötsligt ett faktor i Sverige att räkna med. Och de skyr inga medel och tillkännage vad de i den här ideologin eller konflikten står någonstans. Mm. Så det är inga som helst konstigheter övertaget enligt min uppfattning. När vi ändå är inne på den här frågan, jag tyckte jag skulle ta på slutet, men vi kör på den här frågan nu och kör vidare. Men när jag ser dem står och jublar inför de här bestialiska dåden som har skett, så tänker jag att det är de här människorna är en säkerhetsrisk för Sverige. Mm. Och är de kapabla att göra samma sak emot oss om vi skulle komma i konflikt med dem? För det är en viss logik de uttrycker. Vi behöver inte ha någon konflikt. Den mekaniska konflikten finns redan underbyggt. Du har individer i samhället som har kulturell politisk förankring någonstans där det liksom är där västhatet är liksom inbonat. Där redan finns det en konflikt. Men frågan är då när och på vilket sätt kommer att visa sig. Så det är frågan om tid. Frågan är inte om när och så, utan och dessutom man ska inte också heller glömma bort det här hur länder och krafter utifrån organiserar dem, tänker jag. För att tydliggöra min fråga, skulle vi kunna få uppleva något liknande i Sverige där man ger sig på civila, döda barn, äldre med samma brutalitet som vi såg i Israel? Skulle samma sak kunna hända i Sverige utifrån de grupper som är i Sverige? Det är det som är min fråga. Min bedömning är ja, och det är liksom, kommer det ske väldigt blodigt. Det är inte helt otänkbart att vi i Sverige blir slaktat på samma sätt som i Karlsruhe och andra delar av världen. Vi har ju sett det i Frankrike, i Belgien, i Spanien, i England. Vad är det som säger att det inte kan vända i Sverige? Du tänker på de terrordåden som Paris och som var riktade mot, det var ju ett diskotek. Det var en konsert också, Bataclan. Precis, och i Spanien där de sprängde en tågstation. Atocha. Det var ju en enorm förödelse. Så det är ju inte, och dessutom, jag ska komma ihåg att i Sverige ligger väldigt, väldigt illa till jämfört med övriga. Det finns två perspektiv. Det ena är den bristen på säkerhetsperspektivet som Sverige och myndigheter har, och det andra är de under ganska lång tid har fått resurser utifrån, även från Sverige och svenska myndigheter, byggt upp en organisation som de mycket lätt kan sätta i verk. Vi är väldigt illa ute, tycker jag, i Sverige. Man kan inte jämföra på det viset, därför att här var det, Hamas har ungefär 50 000 man under vapen. Det var väl ungefär 1100-1200 av dem som drog sig in första dagen bara. 1500 tror jag kroppar. Får jag avsluta bara. Den typen av attack kan jag inte säga. Men man kan ju titta på det som till exempel skedde under de så kallade påskupploppen här för 1,5 år sedan. När våldet mot polisen var ju då riktades, var ju väldigt grovt.
Och det blev ju en form av chock eller uppvaknande, eller hur vi ska säga det, för en stor del av det svenska samhället. Men sättet man agerade på då var ju inte att man gick ut och demonstrerade mot någonting. Jag menar, om man var missnöjd med koranbränning till exempel, så kan man ju demonstrera mot det. Det är ju helt okej. Men att, det var ju änglavakt att inte någon dog där. Att inte någon polis dog där. Och det tror jag är ett tecken på att det finns människor som gärna tar till våld för att visa på sitt missnöje. Och Bataclan och Paris-attackerna är ju tydligt, eller i Bryssel. Där vi spränger tunnelbanor eller... Mm. Men inte ens det är ju nytt heller. Jag menar, du hade det i Frankrike på slutet på 90-talet med algeriska FIS till exempel. Och även också i Israel under 90-talet när man riktade in sig på människor som heter pizza, som åker buss, alltså så kallade mjuka mål eller icke-kombatanter. Så du har redan det här att vi riktar in oss på de som inte kan försvara sig, så att säga. Eller inte militär och polis utan de andra. Så mönstret finns där redan. Och så att säga, attackerna mot den typen av offer har också funnits där under lång tid. Och det är klart att Sverige inte är immunt mot det, precis som inte något annat land i Västeuropa är det heller. Mm. Nej, men alltså det liksom bekräftar det här. Mm. Det finns låga attacker mot påskkravaller eller korankravaller. Det liksom finns en del människor som tar till våld för att visa sitt missnöje. Mm. Och så finns det ju polisen som inte är utrustad för de här tillfällena. Mm. Det är sårbarhet och det är den låga säkerhetsperspektivet som finns i svenska samhället. Men sen håller jag inte alls med att när det gäller om vi gillar ut eller inte. Uppemot 500 krigare från Sverige krigade i IS-kalifatet. Uppemot 300 krigare och så familjemedlemmar som naturligtvis följde med. Mm. Det var en hel division av så kallade svenskar som krigade för IS. Mm. Hur många trupper hade de? Det var ett par tusen människor ju. Och 300 av dem bara kom från Sverige. Mm. Alltså, det säger en hel del hur läget... Och det här var ju 2000, det började redan tidigt 2010, 11, 12. Det var från den perioden när IS började växa och flytta dit. Men efter den perioden har demografin i Sverige förändrats ganska rejält också. Så jag tycker att situationen idag för Sverige är ännu värre än vad det var för 2010, 11, 12 faktiskt. Mm, mm. Sista frågan här, vi hänger kvar i det här kopplingen till Sverige, så ska vi komma in på själva konflikten som är nu i Mellanöstern då. Vänstermänniskor, men vad ska jag säga, den vänsterstödet för Palestina som är ju gammalt i Sverige, ända från 70-talet, sent 60-tal. De håller ju fast vid det här stödet hela tiden för palestinierna. Och vi har ju sett det nu den här veckan där de på något sätt inte kan ta in vad som har hänt utan fortsätter envis sitt stöd för palestinierna med något sätt kanske nästan ursäkta Hamas. Jag vet att det är två olika saker, men kan ni kommentera det här stödet som vi ser från vänstersidan? Mm. Håller den på att krackelera kanske också, eller jag vet inte. Det kommer säkert göra, för att det våld och brutalitet vi såg i lördags, det har inte varit en omfattning uppe då just i Israel-Palestina-konflikten. Det här var ganska nytt, detaljer, grymheten och så. Och jag tror att en del av dem, för att den kraften, den politiska islam, tar inte bara sikte mot väst och västländsk demokrati. Det är liksom, det finns ingenting annat. Det är bara islam som gäller. Och de här vänstermänniskorna, antar vi att de är västlänningar och är inte religiösa framförallt, och sekulära också för den delen. Men de ser inte det här, fattar inte. Det är dagens liksom, Palestina som handlar om mångt och mycket om politisk islam som styrs av olika arabiska länder och muslimer, Iran och Qatar och så. Turkiet också. Det är liksom, det är en annan vad ska man säga, ideal som växt fram då, framförallt senaste decenniet då. Och det här tar sikte på alla
Och jag hoppas verkligen att även vänstermänniskor inser att det här hotet från politisk islam är inte riktat bara mot vissa, utan det är riktat mot alla andra. Och det är en farlig utveckling. Jag hoppas verkligen att de vaknar upp i det här det bubblan de lever. Så det borde vara en... Behöver vänstern uppdatera sin bild utifrån tidigare kanske någon postkolonial syn? Medan idag är det framförallt den politiska islam som driver den palestinska frågan. Fatah är ju inte så värst populärt, men däremot är ju Hamas väldigt populärt, islamiska jihad. Mm. Jag tror att apropå Gaza fram till slutet på 70-talet var förmodligen ett av de mest sekulariserade hörnen i hela Mellanöstern, alltså tillsammans med Beirut. Jag menar, du hade två marxistiska partier som dominerade där, PFLP och DFLP. Jag menar, du kunde ta en öl på beachen, kvinnorna gick omkring i bikini, det fanns ingen religiös alltså, dominans där, utan det var marxister som dominerade. Den typen av palestinskt stöd, det är det som hänger kvar i den politiska vänstern idag. Det är det Palestina man... Det är den bilden man har. Den bilden, fortfarande, det tror jag. Mm. Absolut, utan tvekan är det så. Och jag tror, och det är klart att det skulle verkligen behöva uppdateras, precis som Nima säger. Och hur vidare det kommer att se, det kan inte jag svara på. Men jag tror också att den här, alltså omfattningen av det här som hände nu senast är så stor. Så att det kommer i alla fall bli allt svårare och hålla fast vid den här så kan vi kalla det den gamla bilden av palestinierna, för att den har förändrat sig. Det var ganska länge sedan den förändrade sig, men bilden av palestinierna har inte ändrat sig politiskt på vänsterkanten här på väldigt väldigt länge, skulle jag säga. Men jag skulle kunna tänka mig att även det kommer att ändras, och gör inte det, ja, det är ju, då kommer de att tappa mark, därför att du kan förneka verkligheten även om den står och slår i ansiktet, men till slut så går det inte längre. Nej, just det. Om vi nu ska gå ner till det som har hänt här, lite analys kring det som har hänt här i helgen och de här dagarna som är just nu. Hur kunde Israel missa att det här skulle hända, deras underrättelsetjänst eller deras politiska ledning? Mm. För det här är ju en gigantisk blunder. Ja, det är det. Och det kommer man naturligtvis... Det har ju redan påbörjats, alltså en diskussion om det här. Men jag tror att det finns ett par faktorer som är viktiga att hålla i minnet då när det gäller det här. Dels handlar det om att Gaza har ju varit en huvudvärk för Israel under lång tid. I synnerhet sen Hamas tog över. Och från tid till annan så har det hänt saker. Jag menar, det har varit små krig tidigare, så att säga. Missilbeskjutningar och alla sådana saker. Och vid varje tillfälle så har man slagit tillbaka på olika sätt och så har det lugnat ner sig. Och i de här lugna perioderna så har man släppt på blockaden, man har tillåtit flera palestinier att komma in i Israel för att jobba, ekonomiskt bistånd har tillåtits komma in, de senaste tiden har det varit från Qatar i hög utsträckning. Egypten har släppt på sin sida och tillåtit samma sak där, det har blivit lätt att röra sig fram och tillbaka tills det så att säga, bryter ut igen. Och det har varit Hamas sätt att hantera det här på. Innan det här bröt ut så var det en sån här lugn period. Och Israel släppte mer och mer palestinier kom in och arbetade i Israel. Och den samlade bedömningen var att det här kommer inte Hamas att vilja störa alls. Och sen var det stor, det är ju stor helg i Israel också. Det, klassiskt, ungefär som Yom Kippur. Beredskapen var väldigt låg. Alltså den var väldigt, väldigt låg. Men det var också så att regeringen fick varningar från Egypten att någonting höll på att hända. Mossad sa också att Hamas bygger upp. Och det såg man. Men den samlade meningen var ändå att de vill inte riskera någonting ändå här. Och sen så släpptes det ut desinformation samtidigt från Hamas sida naturligtvis. Så de lyckades ju. Det är en underrättelse framgång det här av stora mått, alltså. Att man lyckades lura eller i alla fall slå blå dunster i ögonen på så många under så lång tid. Och sen som sagt att det var den här stora helgen där det var väldigt, väldigt många låg beredskap. Och det får naturligtvis redas ut av en, precis som efter Yom Kippur och precis som efter alla andra tabbar, så kommer ju naturligtvis en utredning. Och jag skulle säga då att den politiska kartan och verkligheten i Israel kommer att ritas om ganska ordentligt på det här viset.
Men de här underlåtenhetssynderna, så att säga, de här misstagen, eller att man inte såg det fast man egentligen såg det. Du kan ta massor med exempel i historien på det. Det är i sig ingenting ovanligt. Och efteråt så kan man säga att ja, men vi borde ha sett det, eller vi borde ha sett. Men som sagt, det sker ibland i historien, sådana här missar. Pearl Harbor, ett annat bra exempel. Jag menar, du vet. Så att det i sig kan inträffa. Och Hamas initiala framgångar tror jag kanske också i viss mån blev större än de trodde själva. Vilket också på sikt också kan leda till deras, så att säga, det kan bli, alltså om de bara hade tagit gisslan till exempel, då hade de haft ett enormt förhandlingsfördel mot Israel. Men det parat med den här brutaliteten gör att den här gången kommer Israel inte att, så att säga, nöja sig med att rensa upp lite här och var. Det kommer att gå mycket längre nu, tror jag. Och det i sikt betyder att Hamas ställning kan försvagas, alltså på lite längre sikt, mer än vad de hade kanske tänkt sig. Och jag tror inte att det finns, jag tror inte att de kommer att få något militärt stöd på det viset från någon annan som skulle kunna ändra på den bilden. Det tror jag inte. Mm. Vad säger du, Nina? Ja, det perspektivet Magnus beskriver finns säkert där. Men jag har en annan teori eller perspektiv som jag tycker att det är väldigt viktigt att påpeka, är ju att hur det kunde ske. Alltså den här operationen onekligen har planerats i ganska lång tid. Det är fråga om inte minst ett halvt år eller år. Att planera det här. Man liksom slog sönder de här vakttornerna som är en del av det luftförsvaret först, och samtidigt sköt raketer mot Israel. Och sen kunde då parallellt med det attackera med drönare och sen marktrupper. Och sen lokalbefolkningen som barfota med motorcykel kunde köra förbi stängsel och tillfångata kvinnor och barn och föra bort dem till Gaza. Det här är alltså en långsiktig planering. Och frågan är då, med Israel, med en sån armé och säkerhetstjänst som har hela tiden haft övertaget, en av de världens bästa skulle vi säga då, missar de här signalerna, den här planeringen, det här underrättelsearbetet. Det känns som att det inte fanns någonting. Och det som förvånade mig också lite grann, att efter när operationen började, det tog ganska lång tid för armén överhuvudtaget att reagera. Och det här var också förvånande. Och det förklaras med att det var festligheter och så vidare, och de hade inte beredskap. Men okej, okay, det här är ingen konflikt som dyker upp igår, utan det här har varit en långvarig konflikt. Och jag har lite svårt att tro att de här mekaniska förklaringarna, utan... Det är inga mekaniska förklaringar, det är väldigt logiska förklaringar. Ja, det är inga ovanligheter, det är ingenting som inte har hänt förut, så att säga. Men okej, okay. Alltså, det går inte att jämföra Israel med övriga delar av världen. Och deras medvetenhet, alltså, det är ju en enormt medvetenhet det Israel har gentemot. Jag menar, titta ju på hur de har drivit underrättelsearbete mot Iran sedan 2018. De har varit inne i Iran, opererat och stulit hela deras kärnvapendokumentation. Mördat några gardister utanför deras bostad. Förhört gardisterna. Det här är inte en säkerhetsarbete utan dess like. Det är liksom starkt, det finns ju där. Men hur det är min uppfattning, det behöver inte vara sant. Alltså, vi har ju ganska lång tid haft ostabila regeringar i Israel. Mycket inre motsättningar, framförallt från vänster sida, där de satt press på den nuvarande högerregeringarna. Det har destabiliserat den gemenskapen, den israeliska gemenskapen, skulle jag säga. Det finns ju, det har ju funnits tusentals eller hundratals människor var ute på gator och demonstrerade ganska lång tid. Och det var, bland dem finns ju arméer också, armégeneraler också till och med. Vi har ju sett intervjuer med dem på SVT till och med, skulle jag säga. Det var ju liksom
det började växa fram en rörelse i Israel som relativiserade det här vad ska man säga, hotet från politisk islam, från palestinska sidan. Det är min uppfattning. Vi har en underrättelsetjänst i Israel som har förbisett samtliga signaler i ganska lång tid. Irans ledare sa att Israels armé underrättelsetjänst fick en irreparabel skada. Vad betyder det egentligen? Ja, när det kommer från Iran så betyder det... Det är liksom... Min uppfattning är så att det är inte helt otänkbart att palestinier eller från inifrån har blivit infiltrerade, alltså i Israels armé, som helt enkelt, du säger att den bortsättande signalen, men jag säger att det här är medveten infiltration också kan ha skett. Mm. För det här låter helt... Det går inte att förklara. Vi kommer att få, men det är en bortförklaring. Du kan inte i en sådan armé underrättelsetjänst ägna dig åt underrättelseverksamhet ganska långt period och missa då inte inse faran. Jag menar att det här finns det subjektiv... Magnus, du får ta den här bollen kort och så ska vi gå till nästa fråga. Den korta bollen är att i ett sånt här skede, innan vi vet klara bilden helt och hållet, så dyker det alltid upp konspirationsteorier. Och då måste man se, det måste vara någonting, ja, men jag menar att det verkligen är det. Och då, det hjälper inte att förstå den här bilden. Det här är inte ett dugg konstigt. Det här har hänt många gånger tidigare i historien. Och Israel har en duktig säkerhetsunderrättelsetjänst, men den är inte så bra så att den inte kan göra misstag. Den har begått en väldigt massa misstag tidigare, och det har hänt här nu också. Det behöver inte, om det ser ut som en hund, skäller som en hund, låter som en, då är det nog en hund. Och det behöver man inte ta några konspirationsteorier till för att hjälpa till det här. Så att, jag köper inte det. Okej, jag tar nästa fråga då. Hur ska Israel garantera sin säkerhet? De säger att de ska krossa Hamas. Hur går det att krossa Hamas på territorium som man inte har full kontroll på? Nej, det gör det inte. Det går inte. Du kan inte, och dessutom så kan du kan med en tillräckligt stor, naturligtvis militär operation, förmodligen döda eller tillfångata de flesta ledarna. Du kan se till att den militära delen av Hamas krossas mer eller mindre. Det kan du göra om du håller på tillräckligt länge. Men du kan ju inte ta bort idéerna genom någon militär operation. Det funkar inte. Och stödet? Nej, stödet vet jag inte, men det är förmodligen inte det heller. Du kan så att säga, jag vet, de säger det att de ska krossa Hamas och att det här ska aldrig kunna hända igen. Och det kommer säkert att bli en militär operation som vi inte har sett tidigare. Den kommer att ha en större omfattning. Men du kan ju inte knäcka idéerna med en militär operation. För det krävs ju någonting helt annat. Och det är det, för att gå tillbaka till där vi började här lite grann, det som ligger till grund för Hamas förhållningssätt, det är ju det att det är ett evigt krig. Det kommer aldrig ta slut, i alla fall inte förrän Israel försvinner, och det lär inte göra. Så det kommer att hålla på. Och det ändrar sig inte även om man blir så att säga ordentligt tillplattad den här gången. Så den konflikten kommer att leva kvar. Utan frågan är vad som händer efter en sån här militär operation. Israel har inget intresse av att hålla kontrollen kvar i Gaza. Den läxan har man ju lärt sig. Utan då måste det gå till någonting annat. Och det var ju det som var tanken efter Oslo-processen, att det också skulle bli att den palestinska myndigheten skulle ha kontroll över både Västbanken och Gaza. Det knäckte ju Hamas. Men den så att säga grundtanken finns ju kvar någonstans. Och även om inte Abbas kan säga det, så är det ju så att den som skulle tjäna mest på att Hamas knäcks på det här viset, eller krossas på det viset, och blir en sån svag kraft att de inte kan stå emot längre, det är ju den palestinska myndigheten. För då skulle de kunna plockas in och ta över på Gaza igen, som det var tänkt från början. Mm. Det kommer du inte höra någon säga, men... Jag ska gå vidare, för vi måste ta Iran här. Tiden rinner iväg. Och hur mycket tror du Iran var involverad i det här? Man får ju uppfattningen att deras fingeravtryck finns överallt. Ja. Hur mycket planerar de det? Var puppet master bakom det här och okejade att nu kör ni på
lördagen 7 oktober? Det är mycket av det antagligen Iran ligger bakom det här. Själva arkitekten, finansiären och det moraliska stödet. Och sen iranska företrädare, revolutionsgardets ledarna har väldigt många gånger uppgett det här att även om vi shia-muslimer, där finns ju Hamas och den palestinska, alla är sunni, majoriteten eller majoriteten, alla är sunni-muslimer. Sen Iran och Irans regering är ju shia-muslimer. Där finns ingen konflikt. Men de har sagt då att lika mycket vi har lagt ner resurs och bidrag stöd till Hezbollah, shia-muslims Hezbollah, så lika mycket har vi gjort stöd även Hamas, islamisk jihad. Så där har den du den här starka alla möjliga former av stödet. Mycket möjligt att de har även fått en militär utrustning och utbildning. För det här, och strategi framför allt, och hur man ska hantera det här. Det här är ju ett typiskt strategi som tillämpas från revolutionsgardet i olika krig, då, typ i Yemen, i kriget mot IS, i Syrien, Irak, i Syrien framförallt. Det är ju exakt samma mönster, samma tillvägagångssätt. Nu är det liksom, man ska kanske titta på lite objektiv hur de opererade och kan ta paralleller. Men det är inte bara det. Det är liksom öppet stöd som finns. Jag har ju sett intervjuer från Hamas företrädare där de tackar Iran för stödet omedelbart efter operationen. Sen har vi sett olika videoklipp av Hamas företrädare som besökt Iran och har fått berättat hur mycket pengar, alltså dollarsedlar, de fick av Qasem Soleimani och förde med sig till Gaza. Det är liksom och miljard, vi pratar om miljarder dollar stöd genom åren till Hamas och islamisk jihad. Så det är klart att de här pengarna gör skillnad. Tror du att Iran har initierat planerna och styrt planerna, för att det är den som betalar brukar ju oftast bestämma också? Absolut. Jag tror då att det fanns rapportering omkring om Quds-styrkans ordförande Ghani varit i Libanon och träffat företrädare för Hezbollah och Hamas och har kommit överens om ett plan. Och så även Khamenei la ut en tweet då på X den 3 oktober att Israel håller på att dö. Bara en tweet. Det finns ju olika språk. 3 oktober. Så det är mycket starka indikationer som tyder på att Iran ligger bakom hela operationen. Även om det har genomförts av Hamas styrkor på plats, men operationen, tillvägagångssättet, finansiären, idén, det moraliska stödet och militär utbildning kommer från Iran, och de har gett order till det. Sen vi har sett videoklipp där på plats tillsammans med Hamas styrkor när de tillfångatar israeler, så hörs då persiska röster. Det är också ett tecken på att direkt medlemmar av revolutionsgardet har varit på plats och bistått den här operationen. Sen är det en annan sak där med fredsförhandlingarna mellan olika arabiska länder med Israel har retat Iran. Och framförallt den senaste överenskommelsen mellan Saudiarabien och Israel. Abrahamsavtalet. Det senaste då, de skulle ingå någon form av... Det var på gång, osäker på. Och Khamenei var ju starkt missnöjd med det här. Och han påpekade att det här är ett stort misstag. Och idén att sätta igång den här typen av operationen var också planlagt på det sättet att störa just den överenskommelsen.
Det här operationen, terroristattentatet då, kommer att ha långtgående effekter. Hela världen är enade kring att Israel ska försvara, möjlighet att försvara sig. Och sen har den här arabiska opinionen. De arabiska statsmakterna, de är allihopa genomkorrupta. Och de vet att de inte har stöd bland sin befolkning. Och så har de en stark islamistisk befolkning i de delarna av världen som är emot sina regeringar när det gäller konflikten med Israel. De stödjer Hamas terrorattentat. Och det kommer ha en stor påverkan genom att sabotera den här fredsöverenskommelsen med Saudiarabien. Israels fredsöverenskommelse med Saudiarabien. Och det här kan man ju också se är ett planerat syfte från Khamenei's sida att sabotera det. Onekligen har han gjort det. Det kommer inte bli något fred i den här regionen långt fram i tiden mellan Israel och framförallt med Saudiarabien. Den andra gruppen som Iran finansierar och då antar jag också styr väldigt mycket, det är ju Hezbollah uppe i Libanon. Mm. Israel har ju nu kallat in 300 000 reservister och de opererar nere i södern. Tror du att Hezbollah kommer ge sig in i leken med en större offensiv? För då kommer man ju ha ett tvåfrontskrig när det är söder och uppe i norr. Att Israel på ett sätt är väldigt sårbara nu. Tror du att Iran kommer att okeja en stor offensiv från norr? Nej, det tror jag inte. Jag tror att Hezbollah kommer att agera lite smått, men inte någon stor offensiv. Förra gången det hände så gjorde de det utan Irans godkännande. Fick ju höra det också. Men Hezbollah är Irans gren av revolutionsgardet. Men 2006 var inte Iran bakom den här offensiven. Men jag tror inte det, därför att Hezbollahs roll, Hamas är ensam här på teppan i Gaza, de kan göra precis som de vill där. Men det är inte Hezbollahs roll i Libanon, även om de är störst och starkast, det är de ju. Och att jag tror att, det gör att risk, så att säga, viljan är inte lika hög där. Jag håller helt med Nima om att det här är ett sätt att så att säga, förstöra de här olika processerna då, normaliseringsprocesserna mellan Israel och andra arabländer. Det tror jag också, och det kommer säkert att bli en effekt. Men därifrån att ta steget till att Hezbollah skulle riskera någon större offensiv mot Israel. Och där var ju beredskapen redan god. Jag menar, i Israel så ansåg man att den gränsen var mycket mer utsatt än den mot Gaza. Mm. Så där fanns det ju redan, och nu är man ännu mer på tårna. Så det tror jag inte. Jag tror att man kommer att agera från Hezbollahs sida, det har man redan gjort. På olika sätt, missilbeskjutning eller någon annan form av attacker, små attacker. Men inte någon stor offensiv, det tror jag inte. Och det finns liksom inget, det skulle inte ge Hezbollah de fördelarna. Och som sagt, det finns ju ett stort motstånd i Libanon mot Hezbollah också. De är inte ensamma där. Mm. Och det vet ju alla om, så att säga. Och dessutom så är det för Iran så också. De har ju precis nyligen återupprättat sina diplomatiska förbindelser med Saudiarabien till exempel. Och det är ju i förlängningen någonting som man nog inte gärna vill mista. Den konflikten finns ju kvar, jag menar, absolut. Men det finns, de har utbytt ambassadörer igen och haft resor mellan varandra. Så att för Irans del så har det ju att göra med hur man så regionalpolitiskt ska hantera sina arabiska grannar också. Och det är också en faktor som gör att jag tror inte att de är speciellt intresserade av något storkrig här. Mm. Men det innebär ju inte att man inte tillåter revolutionsgardet eller Al-Quds-styrkan då, revolutionsgardet, att agera lite överallt, precis som de har gjort i hjälp. Men du tror inte på en större offensiv? Nej. Inte från Hezbollah. Inte om du med större offensiv menar alltså, samma typ av attacker som Hamas. Det kommer du inte få se. Det som tror att man från arabiska delarna missade är ju det här stödet som Hamas får och fick av Iran, och det här hörsamheten att vi tar de här åtgärderna och lyssnar på Irans signaler från Iran, för att de är sunnimuslimer och de har ju ganska starka band med Qatar, med Saudiarabien, inte med Saudiarabien kanske, men Qatar framförallt, den stora finansiären, och man missbedömde då deras lojalitet, var deras lojalitet egentligen ligger. Alltså den här gången valde Hamas lyssna på mer på Iran, den Shia Iran, än på Sunni
muslimska delar av sina finansiärer. Och där var det också misskalkulering, tror jag. Och Iran på det sättet var framgångsrikt där att genomdriva sin agenda och störa det här helt enkelt, fredsprocess. En del säger så att Hamas är inte palestinierna. Och så är det ju. De är en del av palestinierna. Men hur mycket kan man säga det egentligen? Det var någon, alltså de vann ju valet 2006 i Gaza. Och sen när de vann hela parlamentsvalet. Stödet för Hamas ökar även på Västbanken. Det var en undersökning 2021. Jag minns inte exakt nu vad den hette, men det kommer att stå i texten här. Där man såg att 53% av palestinierna på Västbanken och Gaza stödde, ansåg att Hamas var den bästa representanten för palestinska folket, medan Fatah fick bara 14%. Så när man säger det här, ja men Hamas är representant för palestinierna, så i vårat huvud blir det att det här är någon liten extrem liten grupp som nu sprang in här med några tusen terrorister och dödade civila israeler, och så en liten maffiorganisation som liksom styr och håller hela Gaza i sitt järngrepp. Är det en korrekt bild? Hur skulle du vilja säga när man säger det, att men Hamas är inte palestinierna? Vad har ni för tankar kring det? De behöver nödvändigtvis inte vara aktiva medlemmar och så i Hamas. Men däremot det som jag initialt var inne på, det här politiska, nya politiska ideologin, är politisk islam, den har ju vunnit mark i hela Mellanöstern och inklusive palestinska områdena. Så även om man inte röstar på Hamas, så sympatiserar man den politiska islam, den aggressiva politiska islam. Den har ju den kulturen, den sympatin med just den ideologin har växt fram starkt i de områdena. Idag är Hamas, men vad händer imorgon? Men den traditionella Fatah-rörelsen som vi såg tidigare, den är helt borta. Den är värdelös helt enkelt. Och det var ju det jag var inne på tidigare här också. Att den... Ja, precis. Jag tror att alltså, apropå det här med vänstern och marxisterna här i Gaza, så tror jag att det finns paralleller här, va? Den bild man ofta har här, tror jag, av palestinierna när man talar om det, är precis just det här gamla klassiska Arafat, så att säga, organisationen. Och det var ju hyfsat korrupt det också, kan man ju ha klart för sig. Men det finns en bild av att, och i den bilden finns inte en politisk islam med, det håller jag med om alls. Därför att för oss är det så främmande. Vi kan inte riktigt ta in det på samma sätt, tror jag. Det blir för konstigt, så vi måste klämma oss fast vid sådana traditionella, så att säga, förklaringsmodeller. Då är det väldigt lätt att säga höger och vänster. Så jag tror att det finns ju en del, mitt eget institut i Washington Institute hör väl till de enda som har gjort några seriösa opinionsundersökningar bland palestinierna, och där är resultaten, de varierar enormt. Jag menar, du kan ha 53% som säger att Hamas är bäst, men så har du lika många som säger att fast vi vill gärna ha en tvåstatslösning samtidigt i samma opinionsundersökning. Och det speglar är osäkerhet hos palestinierna om hur framtiden ser ut. För det har man ingen aning om. Jag menar, Fatah är kört ganska mycket, därför att det är ju ett extremt korrupt parti. Den palestinska myndigheten har ju inte levererat någonting sedan Salam Fayyad var premiärminister. Och det är några år sedan nu. Det är 10 år sedan nu han avgick. Eller tvingades avgå. Men sedan dess har det ju bara varit kaos. Jag menar, Arafat blev vald 2005 på ett 4-årigt mandat. Han sitter fortfarande som president. De hade precis parlamentsval 2006. Enligt konstitutionen, den palestinska konstitutionen, så skulle man vara 4 år. De har inte haft något parlamentsval sedan 2006. Så jag menar, det finns alla anledningar för palestinerna att vara ganska trötta på sin politiska, så att säga, ledning. Och Hamas, i alla fall i början, så kunde de ju faktiskt peka på Fatah och säga titta här. Och de var inte alls lika korrumperade. Men min egna erfarenhet av människor jag känner i Gaza så är att det är delat även där, va? För alla vet ju att Hamas betyder också att vi får israeliska bomber på oss. Hamas betyder att vi inte kan bygga upp någon egen
politisk struktur överhuvudtaget. Det var Hamas betyder också. Det kan också betyda att det blir lite ordning och reda internt. För det blev det ju. Man skulle ha halsen av inte bara sina politiska fiender utan även av knarksmugglare till exempel. Mm. Och sköt dem. Så att det är både och, så att säga. Men Hamas betyder ju också ett aktivt motstånd mot staten Israel. Ja precis. Men så länge som du fortfarande kan åka in till Israel och jobba, så köper du det. Om du är Gaza-invånare. För att du har förbask med ingen val. Och det är ingen som har frågat dig. Och du har inga möjligheter att ha något. Det finns ingen politisk struktur som kan hålla dig alls överhuvudtaget. Hamas säger att de ska slås med Israel jämt. Ja, men jag kan fortfarande åka och jobba. Då är det jag gör. Så att man ska vara lite försiktig, tror jag, med att när man tolkar såna här opinionsundersökningar. Man ska vara väldigt försiktig när man tolkar. Därför att de kan visa på så väldigt många olika saker. Och gör det ofta. Så att det är... Om efter 30 år nu, jag kan säga så här, att om efterdyningen av Osloprocessen hade givit möjlighet att bygga upp en riktig palestinsk politisk struktur, då hade vi aldrig haft den här situationen idag. Men A, det var omöjligt med den korrumperade Arafat, och B, det är lika omöjligt med den korrumperade Abbas. Mm. Men det finns mängder med bra folk där som mycket väl skulle kunna byggat upp det här. Alltså palestiner som mycket väl skulle kunna byggat upp en politisk struktur som fungerar. Jag har inte många politiska hjältar, men en är faktiskt Salam Fayyad, den tidigare premiärministern där. Om han hade fått fortsätta, så hade han kunnat göra någonting helt annat. Då hade den här situationen aldrig uppstått. Mm. Tack så jättemycket. Tiden har runnit oss ut. Och ämnet är otömligt att tala om i princip. Tack så mycket, Magnus. Tack, Nima. Tack. Och tack till er som har lyssnat. Dela gärna det här på sociala medier så att fler får del av analysen av det som händer just nu. Och det här sänds på lördag, så vi kanske har hänt mycket fram till dess att vi spelar in, från det att vi spelar in det här tills du lyssnar på det här. Men tack så mycket och välkommen tillbaka nästa vecka. Då kommer Thomas Gyr och talar om den svenska förnekelsen. Tack så mycket.